1089 kronor. Nej. Jag har betalat 1300 kronor. Ja. Tycker ni att det är rimliga pengar att betala för en studentmässa? Alltså, nej. Nej, men egentligen inte. Men man måste göra det. Varför måste man det? För man vill vara snygg på studenten. 300. Googla istället och då såg jag att det fanns billigare. Så jag var, men varför inte, typ, värt det. Hur mycket hade du kunnat tänka dig betala för mössan? 500 max. Det är en mössa liksom. Studentmössorna varierar i prisklass från några hundralappar till ett par tusen kronor. Det går att beställa en enkel mössa för runt 200 kronor. Men vill studenten smycka mössan med namn, program, skola och andra detaljer kan priset snabbt dra iväg. Och på vissa skolor har man kommit överens om en gemensam mössa. Vi har betalat 1,5 bara. Tycker du att det är ett rimligt pris för en studentmössa? Tycker egentligen att det är lite dyrt. Och det finns ju billigare studentmössor ute. Men vi har gemensamt att vi ska ha samma mössa alla på vår skola. Vad hade varit ett rimligt pris att betala för en studentmössa? 300. 300. Nej, men typ 4. Jag tycker att 400 ändå efter, alltså om man har eget liksom broderi med liksom alltså att man gör en personlig. Men det är fint att vissa inte ska ha råd att ha likadana mössor.